God morgon internet! En sak idag ska handla, en sak, en sak idag ska handla om Google Duplex. Eh, och Google Duplex är alltså en, den här röstassistenten som Google har plockat fram som kan ringa upp och göra reservationer till Så det är alltså en maskin som pratar med en människa i andra änden. Och inte som det brukar vara då att människan ringer upp och maskinen svarar utan här är det tvärtom, alltså samtalet initieras ifrån, ifrån en, en teknisk assistent kan vi väl kalla det för. Och, det här har jag pratat om förr, I, eh, jag tror det var en sak idag 200 eller 202 som var inne på det här för då hade Google precis demonstrerat det. Och då var det jättemånga som sa att ja, men så här kan det inte funka, det här är ju för bra för att vara sant. Eh, och när nu Google börjar rulla ut då så är det kanske dags att återbesöka det här och säga att det är faktiskt sant, det funkar så här och Bakgrunden är då att Google försöker med sin Google Assistant göra livet så enkelt som möjligt för dig. Det handlar om allt ifrån att du ska kunna enkelt få på vad det är för väder, när det går tåget, du ska kunna boka dina flygbiljetter, allting ska liksom vara paketerat i den här tjänsten. Och När det då på andra sidan dina röstkommandon och instruktioner finns en maskin. När det kanske rent av finns ett API som det finns när du ska boka flygbiljetter. Eller åtminstone en webbsida som du kan skrapa och interagera med. Då är det relativt enkelt att förstå hur en maskin kan kommunicera och lösa det här behovet att att vara din assistent. Men när Google lanserade Google Duplex så tror jag man sa att ungefär 40% av alla sådana här små service tillhandahållare, i USA, hårfrisörskor, små restauranger och så vidare, de har ingen digital närvaro överhuvudtaget, utan deras enda interface är att man ska ringa. Och Google låter sig inte nedslås av det. Så att då har man helt enkelt plockat fram en möjlighet för Google Assistant att ringa upp. Och den här demon som vi fick se för, jag tror det är sju månader sedan nu, den var verkligen mindblowing. alltså för att den här, den här tekniska, den här digitala rösten, den var så otroligt mänsklig och tonträffen var så perfekt och ordvalen, ja, det var helt magiskt att se. Och nu rullar det här alltså ut och i det vilda. Och Precis som vanligt så är det en liten grupp användare som får det här först. Eh, och dessutom så finns det begränsningar, du måste ha en pixel, alltså det går inte med vilken Android-telefon som helst. Eh, eh, du måste befinna dig i rätt stad för man rullar ut det här geografiskt i vissa städer och det finns till och med vissa restauranger som tydligen har optat ut av det här så att även om du är i rätt stad så måste det vara en restaurang eller en, en hårfrisörska som, som accepterar de här samtalen. Eh, och så måste det vara på engelska, än så länge. Och det här är ju lite tråkigt begränsningar för mig, även om jag just nu är ute och reser mycket, jag befinner mig i Tyskland idag, så kommer jag inte att kunna använda det här på ett tag. Men begränsningarna kommer ju försvinna. Va? De det, det, det är ju så man rullar ut tjänster idag Google spelar ju in alla de här samtalen och analyserar dem naturligtvis och så Men grejen är att nu finns det då inspelningar på bland annat Youtube som garanterat är av från icke googlers där de visar hur det här fungerar i praktiken och jag tycker det är så häftigt. Och då ska vi också komma ihåg bara att nästan alla andra utvecklingsspår som vi pratar om, där är det ju flera aktörer som är med och driver den här utvecklingen. Men när det gäller det här med röstassistenter som ringer upp på det här viset, det, är det Google försöker göra med Duplex, så är de ganska ensamma och de är väldigt, väldigt tidigt på det här. Vilket betyder att precis som när jag tyckte att vi skulle kolla på skotermarknaden i, i, i San Francisco för jättelänge sedan och nu så blev det då aktualiserat här hemma i Sverige som menar jag att haka på det här nu tidigt. Eh, följ den här utvecklingen, sätt upp lite bevakningar i din Google News eller Google Alerts och, och spana och speja på det här och starta hjärnan och fundera redan nu på hur den här tillämpningen kommer att se ut när den når Sverige, när den når din verksamhet. Men också hur det här kommer att expandera med att maskiner ringer upp och, och utför mänskliga uppgifter. Jag menar, tänk den dagen du inte Ja, oh, gud, det här kommer att bli häftigt. Ut och spana på detta. Detta var En sak idag med mig Joakim Jardenberg och vi ses på måndag igen.